I den här uppgiften så ska jag visa att punkten där f' av x är lika med 0 är en terraspunkt. Så det jag borde göra här då är att rita en tabell. Och så skriver jag x där och så sen så gör jag tre kolumner eftersom att jag fick då ett nollställe. Sätter tvåan där och så sätter jag f' av x här. Och så sen studerar jag derivatans tecken. Om derivatan har samma tecken på båda sidor om det här nollstället där derivatan är noll. Då kommer då funktionen att vara antingen växande eller avtagande och vi får då våran terrasspunkt. Så det vi gör här då är att vi väljer en punkt då till vänster om tvåan. Och en enkel punkt att räkna med det är ju 0. Så vi tar prim 0. Ersätter x med 0 då så blir det 0 upphöjt till 2 här Minus 4 gånger 0 plus 4 och det här det är detsamma som 4 så derivatanstecken är plus där och så väljer jag en punkt här till höger om tvåan och en punkt som är enkel att räkna med. Det är ju typ 10. Så då får jag 10 upphöjt till 2 minus 4 gånger 10 Plus 4. Det här blir 100 minus 40 plus 4. 100 minus 40, det är 60. 60 plus 4, det är 64. Så derivatans tecken det är plus. Och eftersom vi då har teckenväxlingen som ser ut på det här sättet: plus 0 plus. Då kommer vi att ha då en terraspunkt här. Det här är en terrass. Punkt. så Funktionen ökar. Sen så blir eh, lutningen noll och så sen så börjar den öka igen. Så, där. så om vi skulle skriva f av x. så där, Då skulle vi få det där utseendet. Uppåt, lutningen blir noll och så sen fortsätter den uppåt. Så det måste vara en trasspunkt.